Människor söker vård för att de har ett behov av den. Och i Sverige där vården är otillgänglig i form av långa vårdköer och svårt att komma till sin läkare så är behovet extra stort. Och där kan tjänster som Kry hjälpa till att lösa det problemet. Faktum är att vi frågar våra patienter och där svarar 93% att ett besök på Kry ersatt ett besök i den fysiska vården.